du sitter och skrivit på den här rapporten hela den här tiden? Nej, Johan vet vad han vill, så kör hårt. Det är den där. Jäklar så. Okej. Vänta, jag mutar. Saken bara helt plötsligt går förbi en. Ja, att han kom då. Ja, han bara kom och gick förbi där. Dödar han dig? Nej, jag jämnar. Vågar man följa efter dit han gick, eller? Det är fan ditt problem. Hör du det? Jag har ingen lykta kvar. So far so good. Can't have one thing. Okay. Vad trevligt, man hittar lite ordning. Dagen natt. Oh fuck, det börjar bli natt. Eller? Nej, det sänks. Yay!
Åh nej. Åh nej. Oh shit. Åh nej nej nej. Jag tar det som att the dude kom. Du hade. Han är. Vågar inte gå in i det här rummet. Han kom där. Ja. Jag hatar att musiken inte försvinner. Det är dude, jag ska visa dig lite. Tror du han är borta? Nej. Det är jag som snackar om en fan alltid det. Ja, men tror jag kan procida. Nej. Musiken har tystnat. Vi öppnar det. Här, man kan se igenom det då. Han kan inte vara kvar. He's gone. For now. Jag är inte ett fan av att gå runt i kusliga. Och då, ja, så här saker. Jag ska bara göra en sak till och det är att trycka in i första plats så att jag får redigera mig på skolan. Det är lugnt. Ja, det, jag håller på att ändå fixa... fixa massa skit. Wow, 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 wow. I has made progress. I'm actually surprised. So far, I haven't been so out of run. Jag jinxar, eller? Mm-hmm. Oh shit! Huh? Jag vill inte spoila för mycket. Men... Daniel, men... turn around this instant. You are carrying the shadow with you. Holy crap, vad är det här? Sluta.